Välkommen till Turf Game! Jag tänkte att jag skulle fortsätta blogga om min, mitt spelande i Turf League. Om ni inte är med i Turf League så föreslår jag att ni ska vara det, för det är ganska roligt. Jag var uppe i Division 1 där innan jag havererade i slutet av november, sen åkte jag ner till Division 2. Sen har gå mig kvar i Division 2, har haft feta fighter med Mysmulle under januari och februari. Men nu ledde jag Division 2 överlägset här, så nu har jag avsiktligen inte gjort någonting på ganska länge, så att Atomic 60 och Mars skulle tro att de kan gå vidare. Och Mars har till och med lyckats gå om mig här. Det är fem dagar kvar på rundan, och Atomic kommer att få jobba hårt kan jag säga. För jag har en Unik-runda ikväll planerad, och nu har jag fått motivation att göra den, eftersom de började komma ikapp. I Turf Division har folk varit ännu slöare, fast jag ligger högsta divisionen. Och jag tror att högsta divisionen i Turf Division känns ungefär som någonstans mitt mittemellan division 1 och 2 i Turf League. Kan också påpeka att stackars Alidruid åker ut ur eliten på grund av att han hade flunsan i två och en halv vecka och jag var inte där i Söderhamn och kunde hjälpa honom. Men jag tror att han kommer att ha goda chanser, ja i sig det ser hårt ut att gå upp ur ur turfettan, så ja, det kommer att bli en period i turfettan för Alidrid, min turflärare. Och det innebär också att nu är det bara en division emellan oss där, eftersom jag kommer gå upp till division 1. Och nu har jag ju sagt det här, så nu måste jag verkligen gå upp. Så, så är läget i Turf League.